Jag har alltid velat bli lucia och jag tycker jättemycket om att sjunga. och Jag tycker att jag är en ganska så här glad och positiv människa och jag hoppas att jag skulle kunna just sprida glädje och julkänsla till alla. Hur skulle du beskriva dig själv som person i övrigt? Jag tycker att jag är ganska så här glad och positiv och ganska så här aktiv. Och jag tycker att jag är ganska snäll och just hjälpsam. Vad betyder Lucia-traditionen för dig? Jag tycker att Luciatraditionen lucia betyder ganska mycket för mig. Ja, vi har alltid haft som en stor tradition att just gå och kolla på lucia både i Borgå och Helsingfors. Och jag har ända sen liten att varit med i olika tog med mina systrar och i olika föreningar på julfester och sånt. Och vilken tycker du är lucias viktigaste uppgift? Jag tycker att lucias viktigaste uppgift är just att så sprida glädje och julkänsla. Och just så här jultiden när det kanske alltid ganska stressigt att man just ska ha något som du lugnar ner en och just få lyssna på Lucia som sjunger. Lucia-insamlingen går ju till ett gott ändamål och människor i behov av stöd. Om du skulle få välja något ändamål för Lucia-insamlingen i Östnyland i år vad skulle du vilja ge pengar till? Jag tycker att nu just efter corona så är det mycket så här äldre som kanske har blivit mycket ensamma. Så jag tycker att det skulle vara ett just fint ändamål att ge pengar till. Men också just nog yngre som just med så mobbning och sånt